känslan blir ju ett mera samlat campus för högskolan, och det är väldigt viktigt. Sen är det ju så att, den miljö som vi hoppas på, som kommer utgöra det centrum som finns där, som inte bara rymmer textil utan också forskning, innovation och utveckling för andra av högskolans profilerade områden, är ju också väldigt betydelsefullt. Så jag kan bara instämma med föregående talare och säga att detta är naturligtvis otroligt positivt för högskolan. Ja, vad ska jag säga?